Jag har nu tänkt att visa hur man syr i en sån här kil, antingen i ett armhål eller som här i en gren på en babybyxa. Det viktiga är att man gör jack. Jag markerar jack för mitt fram och mitt bak. Men jag gör också jack i kanten, precis var sömsmånen går. Jag har klippt med 1 cm sömsmån. Och jag gör då jack här i ändarna. Vid kilen, 1 cm. Dessutom har jag mätt upp var kilen kommer att sluta någonstans på alla byggdelarna. Så här finns ett litet jack där också. Jag börjar med att nåla ihop. Mitt mot mitt. Jack mot jack. Sådär. Så. Sen tar jag jacket jag har här på byxdelen och sätter, ska vi se, den blir av där, mot jacket som jag har i kildelen. Så. Jag nålar bara fast en byxdel i taget. Detta är bakbyxan. Så. Den här biten här nålar man fast om man behöver den. Den ska ligga precis kant i kant. Så. Och kant i kant även här. I denna sida. Så. Nu ska jag sy ihop. Och jag har tänkt att sy på vanlig symaskin. Och jag har lagt till 1 cm sömsmån. Så det är det jag ska sy här. Men det går inte att sy med raksöm för den kommer inte att hålla. Utan jag har valt att sy med en mycket svag zigzag. Och jag använder 1 i stygnbredd. Och 2,5 i stygnlängd. Och då får jag en lätt töjbar söm. Men som är väldigt lätt att sy i det här materialet. Och det kommer att hålla ändå. Vill man kan man sedan zigzacka ut i kanten. Det kan vara bra i ett sånt här joggingtyg som gärna vill flocka av lite i kanten. Men först nu så ser jag bara den vanliga sömmen. Och jag slutar vid hacket vid ändarna. Jag ser alltså inte ut helt utan jag ser bara till jacket precis. Och fäster i början och slutet. Så. Nu har jag sytt min söm här med 1 cm sömsmån. Jag har lämnat sista centimetern precis vid jacket. På båda sidorna. Så. Så snyggt ut från denna sidan. Tack vare att jag använde den här svaga zigzacken så är den lite töjbar och kommer inte gå av om barnet rör på sig. Nu tar jag mitten på kilen. Mot mitten på frambyxan. Och nålar fast. Så. Precis som tidigare nålar jag fast vid benets jack. Där. Så. Och här ska vi ju fortsätta ner här och här vill ju detta dra sig lite. Då klipper jag ner 1 mm från sista stygnet. Här så. Så jag kan vika ner sömsmånen så det blir slätt och fint. Så. Och nålar även här. Sådär. Passar precis. Jag gör det ända bort till andra sidan. Om jag nu har använt overlocken så lägger jag sömsmånen bara åt ena hållet. Då behöver jag inte jacka. Utan då lägger jag bara sömsmånen ner. När jag nålat hela vägen bort så syr jag med 1 cm sömsmån. Och det gör jag nu.
Så då har jag sytt den sömmen och här har jag då varit noga att jag syr så att det kommer innanför det lilla jacket jag gjorde. Här. Så. Och jag har tagit isär sömsmönorna där. När jag nu vänder ut så har jag en väldigt snygg kil här. När man har sytt med en svag zigzag så blir det de här små punkterna. Jag syr det ju med svart tråd för att det ska synas. Men den här blir riktigt snygg i båda kanterna.